Mimmi, lilla vännen. Hej Sita! Tycker du att det här var kul? Nej, inte direkt. Mamma tycker det är roligt. Vi vattnar hund eller vattnar vi gräsmattan? Jag vet inte vilket var vi började med. Ja du, damp. Att du är 7,5 år kan man ju inte tro riktigt. Det är så roligt med vatten. Ja. Är det kul? Tjockis. Mamma är tjockis. Är du tjockis? Ja. Du, jag tycker inte att vattnet är lika roligt. Nej. Den egenskapen har du inte ärvt efter din mor. Är du damp, Mimmi? Ja? Är du damp eller? Skönt med vatten. Ja. Ja.